bli bäst på att spela fiol. Var det några som sa till mig, och vad det nu betyder liksom. Och så var det typ vinna alla tävlingar och gör så här. Och sen ju mer succé du får, desto lyckligare kommer du vara helt enkelt. Och det är intressant. Men när man är ung och liksom spelar på en viss nivå, att man liksom blir satt i en viss så här, karriär, så här, gå dit kommer du bli jätteduktig. Och det är ju menat väl, men jag tyckte det var väldigt så, alltså hur ska jag kunna utveckla mig som person och människa och liksom göra musik i den riktningen. Alltså det gick inte. Så att det är först nu egentligen att jag har fattat vilket håll jag liksom ska klipa in från. Särskilt med Bach är det jättesvårt. Och det har också blivit en liten sån, det finns så många regler och så många så måste göra så. Och så gjorde man på Bachs tid och så gjorde man med de instrumenten. Jag har väldigt svårt för hela det här, men jag försöker lyssna på så lite inspelningar som möjligt av ett verk när jag ska spela det själv. Annars blir man så himla påverkad och förvirrad. Men igen med den partiten, jag tycker den är så underbar och jag har inte velat röra den. Men tänk om folk tänker ja men det där var fel och det är liksom så fin musik och att det bara ska ligga där. Och man bara okej, jag vågar inte röra för att tänk om folk tycker att det är fel. Så nu har jag liksom bara tänkt, nu börjar spela det här jättemycket. Och så får folk väl tänka då det de vill. Alltså, men om det känns rätt för mig, jag tycker det är värt att testa. Så kan jag känna också, att jag går på klassisk konsert och fattar ingenting. Det är klart. Och vad är det som egentligen man ska fatta? Det är ju bara musik. Det finns liksom vissa verk och vissa kompositörer och musiker som liksom har ett sånt värde för mig som liksom, jag kan inte beskriva hur värdefullt det är för mig. Och jag har väldigt svårt liksom, att föreställa mig en värld som man kan gå runt och leva i där det inte finns. Jag har väldigt svårt att liksom förklara, för jag tycker liksom att det är det som gör livet lite mer intressant. Jag vill liksom hela tiden romantisera livet och det är kanske för att jag är så ung eller whatever som jag är, men det är liksom, jag vill att det ska vara lite mer någonting där och jag tycker att musik gör det för mig. Så ja, det är svårt att förklara.